1. 2. Kör! Och då var vi iväg här i dagens första lopp. På ensam på startfallan 11.40 hade vi nummer 1 Ekestrands Tingeling med Klara Daniel. Därefter följer nummer 2, Emros Gustav, Agnes Fagerberg. 3. HG Olivia med Selma Lindberg. 4. Douglas Mo Filippa Lindgren. 5. Sörbygårdens Jerry Lee med Elin Ivarsson. 6. Lillåkras Hero, Theo Sanamon. 7. Amorillo Doll, Tova Olsson och åtta Gransjöns Kiara med Malva Johansson. Men det är Ekestrands Tingeling som har ledningen före jagandes nummer två, Emros Gustav. En liten lucka då ner till nummer tre, HG Olivia. Därefter avancerar Sörbygårdens Jerry Lee med Elin Ivarsson. Snabbt bakifrån kommer nummer 6, Lillåkars Hero, liksom nummer 7, Amorillo Doll. Fältet avslutas här med Gransjöns Kiara och Malva Johansson. Det här är ett lopp alltså för ponnysar som inte har segrat under 2019. Men fram i täten så är det Ekestrands Tingling som ångar på. Emmeros Gustav har andra platser närmar sig bakifrån nu, gör nummer 3HG Olivia med Selma Lindberg. En liten lucka då ner till Lillåkras Hero. Vi har Douglas Mo och vi har Sörbygårdens Jerry Lee. Ute i spåren här kommer också Amorillo Doll, liksom Gransjöns Kiara har tagit in. Dryga tillägg. Men diskvalificerad nummer fyra, Douglas Mo, Filippa Lindgren. Men nu har vi in i slutsvängen så är det Ekestrands Tingeling. Som ångar på. Det är HG Olivia med Selma Lindberg som försöker ta upp jakten. Liksom snabbt gåendes Hero. Längst ut i spåren här i slutsvängen kommer Gransjöns klara snabbt ångandes. Och jag stod ju på hela 1440, men går ju rysligt rysligt fort här bakifrån. Nu får vi en ny ledare in på upploppsrakan. HG Olivia. Därefter har vi Ekestrands Tingeling och Lilo Zero. Och ut i spåren nu kommer Malva Johansson med Gransjöns Kiara. Har inte gjort några starter i år. Har hunnit med ett kval men ser ut att ha bra fart här. Lilo Zero försöker lite på open stretch men ut i spåren här kommer Gransjöns Kiara. Som ställer en allvarlig fråga när vi närmar oss mållinjen. Här. Liksom Lillåkras Hero så går riktigt fort på inner upploppet här. Det kommer bli hårt i mål, men segern kommer gå till åtta Gransjöns Kiara, Malva Johansson.